Tjena Tommy. Välkommen till vår lilla studio här. Ja, tack. Ja, hur är läget nu? Inför premiären och allting, allt klappat och klart. Ja, det är det väl inte riktigt, men nu ska vi börja så att nu gäller det att visa vad vi går för. Jajamensan. Då tänkte jag ställa några kluriga frågor här till dig. Förstod nästan det. Ja. Jag har ju alltid förut liksom föredragit en rak serie med hemma bortamöten och sen är det klart för uppflyttning. Och, som i fotbollen då ungefär liksom så. Men nu när vi ska spela den här serien har jag bara tänka till. Det är ganska bra för det blir... Vi ska spela Division 2 Söder, det är 14 omgångar. Och vi får en serieinledning, några matcher. Och sen en serieavslutning, lite spännande. Och i mitten blir ju serielunken ganska liten liksom sådär. Och det tycker jag är bra för, åtminstone för publiken liksom sådär. För det blir ju alltid spännande på isen. Är det något du kan hålla med om eller? Ja, det är spännande. Nu, de här 14 matcherna gäller bara bland de fyra första och sen... blir ju en all-två där det också gäller om man tar sig dit va, att vara på de positionerna så att man får spela kval sen va. Och sen förhoppningsvis en kvalserie då på slutet så att det är mycket spännande steg att se fram emot. Så det är bra för publiken, jag tror det är bra för lirarna och ledarna också. Det tror jag. Alltså. Absolut. Men i och med att det blir mer intensivt, det är inte mer ökad skaderisk och sånt där då på spelare? Och... Jo, men det är ju inga fotbollsprimadonner det här va, det här är ju hockeygrabbar, de har ju växt upp med hockey va. De som är lite klena och som har lätt för att skada sig, de kör ju mycket fotboll och sådär va. De som är lite hårdare, de kör hockey. Ja. Och nu ska vi spela med 3-poängssystemen här säsongen. Det blir förlängning om det är oavgjort i full tid och 5 minuter tror jag. Ja. Och sen straffar. Ja. Om det fortfarande inte är avgjort. Är det bra, dåligt eller helt betydelselöst för dig och laget? För hockeyn är det ju bra för att det ska ju premieras segrar va, tycker jag. Då är tre, den extra poängen man får om man vinner matchen tycker jag är helt riktig. Och sen är det ju inget kul när det slutar oavgjort. Det är ju roligare att man kan utse en segrare till sist. Och det gör man ju på förlängningstiden eller på straffarna. Så att det är väl jättebra för alla som är inblandade. Ja, om vi då går till ett annat ämne. Vi har träningsmatchat lite. Ja. Vi har mött Bålsta, Mälaröarna, Botkyrka och Väsby. Mm. Vilket lag har imponerat mest på dig utav dem? Det är ju svårt att säga va, men Väsby och Botkyrka som är egentligen Division 1-lag spelade Division 1 förra året och har nästan alltid gjort det om de inte till och med har varit högre upp som i Väsbys fall va. Är ju bra va, så att det är två bra lag tycker jag, så att av de vi har spelat mot så är det de två bästa lagen. Ja, vi möter MB-premiären och redan i omgången efter möter vi Botkyrka igen. Mm. Det är en ganska tuff inledning ändå, för det är Botkyrka är väl tippat som ett av lagen som ska gå till all tvåan senare. Så. Ja, jag tror nog MB kan vara ett sånt lag också. Jag tror att, eller jag vet att MB har ett mycket bättre lag i år än de hade förra året. De har förstärkt det, de har tränat bra, ser bra ut och spelar bra. Så att de kommer nog vara ett av de här fyra lagen som spelar all tvåan också. Så att, det är klart det är en tuff öppning, men det spelar ju ingen roll egentligen när man spelar mot lag. Om man spelar tidigt eller sent. Det, någon gång ska man ju lira mot dem och då kan vi lika gärna göra det på en gång. Det är andra säsongen vi håller till här i MB-hallen. Är det inte svårt för Bayern Fans Hockey i förlängningen att ha en stabil och rejäl verksamhet om vi inte har en typ egen hall då? Vad ska vi hitta på? Ja du, det är en bra fråga. Man kan väl säga så här, i förlängningen är det omöjligt att ha en sån här situation. Vi får vara väldigt tacksamma att MB ger oss den här möjligheten. MB ger oss en möjlighet som Stockholms kommun inte ger oss. Så att det är väl nästan på gränsen till skandalöst tycker jag. Va? Men vi sitter ju också i händerna på MBs godtycke så att säga. Att de är schyssta mot oss va? Och vilket de har varit. Va? Så det får vi vara tacksamma för. Men ska vi kunna driva den här verksamheten vidare då måste ju ungdomssektion, juniorverksamhet och seniorverksamhet jobba ihop och vara på samma ställe. Va? Vi måste ju ha en fast knutpunkt. Det är jätteviktigt va. Och tittar man på egentligen alla föreningar runt Stockholm utanför Stockholms kommun då, så har de egna hallar. Jag bor i Huddinge kommun och de klubbar som är där har egna hallar. Men hamnar man i Stockholms kommun oavsett vilken idrott det är, fotboll, innebandy, handboll och så då hockey, så är det sällan det på det sättet. Va? Så att med tanke på Stockholms stora befolkning och stora idrottsintresse så är man ju väldigt förvånad att det är på det sättet. Ja,
inte minst för att man sysselsätter ju ungdomar genom att ha fina hallar och, så att det kan bedrivas verksamhet. Ja, och de här föreningarna nu som vi pratar om här, som Bayern Fans och Embo och så vidare, det är ju föreningar som egentligen jobbar bara brett, va? Så att det är ju otroligt viktigt att de klubbarna har någonstans att vara. Och vi är ju en av de föreningar som inte har någonstans att vara. Det måste lösas i framtiden. Annars kommer vi aldrig överleva. Nej. Ja, det var lite tungt det där. Men vi avslutar med en fråga. Jag har hört att du tror på Botkyrka och MB då i Allsvenskan. Vilket lag till följer med Bayern upp till Allsvenskan? Väldigt svårt. Alltså att, vi har ju som målsättning att ta oss dit, men det är ju inte givet som vissa kanske kan tro att bara för att vi en gång i tiden har hetat Hammarby Hockey, va? Det här är ju något helt nytt, va? Men jag tror att det är några lag som gör upp om det där, va? Och givetvis är Botkyrka en sån förening som jag nämnde tidigare, och MB en sån. Men jag tror att den stora favoriten i våran serie, det är Haninge Hockey. Som också en klassisk division 1-förening med bra verksamhet, bra tränare. Gammal Hammarbyare till exempel i Minneberg. Ja. Så att de kommer nog vinna den här serien, tror jag. Sen tror jag att vi, Botkyrka, MB och Trångsund gör upp om de andra tre platserna. Ja, jag har bara hört gott om Haninge detta året. Ja, det är unga, spidiga killar och tränar bra ledning, bra organisation. Så att de blir tuffa att göra med. Så att det ska bli jättekul. Vi kommer ju avsluta serien mot dem. Den vad det nu blir, 1 december, tror jag. Eller andra. Andra, ja. Vi får se till så att det är en seriefinal. Ja, just det. Ja, det var allt vi hade idag. Tackar vi dig så mycket för att du ställde upp. Tack Sverre. Jamen.